Det var ingen gammal än. Lillis på den där. Titta, då svänger jag. Oj, oj, oj. Kom igen då, Lillis. Kom igen då. Ja, ja, jag tar den där. Ja. Lillis mest på Freja, det är roligast. Freja ska veta sin plats. Ja, hon är god. Vad ni trivs, vad bra trivs ni tre. Ja.